Veronica Söderström trivs på sin gård på Tjärnänga. Men det hade hon inte trott för några år sedan. Om jag ska tänka tillbaks på hur det var förr, så bestämde jag ju mig för att aldrig sätta min fot här på Tjärnänga. Varför inte? För att det var ju stämplat som ett lågklass samhälle. Eller ja, samhälle kan jag väl nästan säga. Ja, så. Men sen är det ju, har jag ju varit här mer och mer i och med att jag har kompis som bor här. Så då har det ju blivit att jag har trivts på den här gården redan innan jag flyttade hit. Mm. Om man säger så. Mm. Men vad var det som gjorde att det var ett lågklassamhälle från början? Alkoholism, droger, mycket sånt florerar ju på Tjärnängar. Jag sätter inte ungdomar, svenska ungdomar på pedestal och liksom och bara rasera ner utländska. För jag menar, det finns rötägg bland svenskar och det finns fina invandrare och fina somalier också. Alltså, det är inte liksom, det är inte det handlar om, och det är det som många retar sig på. Just det här att man liksom, de kan inte se skillnaden på när man pratar. Att det är liksom, jag är inte en rasist. Jag menar, jag umgås med de där människorna som, de är kurder liksom. Det gör inte mig någonting. Jag är inte liksom, tycker inte att de är hemska och fruktansvärda och nej. Så det är liksom, det är det där att det är liksom, man blir trött när man ser vad som händer och vad allting eskalerar nu när det har kommit så mycket somalier hit till Borlänge allra helst. De är sammansvetsade i en stor klump och är inte villiga att lära sig svenska kulturen och språket framför allt. Vilka de tänker på då? Somalier. Men det bor ju somalier här också. Ja, men de är så pass få som bor här så att det är för mycket svenskar. Så att de måste lära sig och anpassa sig till. Och vad tycker du om det? Jag tycker att det är jättebra, för det är väl därför de har kommit hit. Mm. För att vi har ett bra land. Ett tryggt land. Och vad tror du skulle vara lösningen för området? Sprida ut invandringen.